allihopa. Idag ska jag... Jag vet egentligen inte hur jag ska lyckas med den här videon, för det är så dåligt ljus. Men jag hoppas att om ni är nöjda så är det det viktigaste. Jag ska i alla fall... Tänkte göra en sån här dejtsminkning. Ja, så att Dennis blir nöjd. Nej, men... Jag vet inte, men alltså bara så vanlig dejtsminkning som är så trevlig att göra på semestern, jag vet inte. Jag bara känner att det här är en trevlig sminkning att göra. Men problemet är att jag har ingen spegel med mig här, så jag kommer liksom använda de här speglarna. Och det är faktiskt jättejobbigt att göra. Så ja, vi får se hur den här videon blir. Men vi börjar med lite ögonkräm från Clarin. Som nu försöker jag titta på er. Det är optimalt. Men det är liksom... Det finns... På toaletten är det verkligen inte bra ljus. Och det finns ingen portabel spegel. Väldigt problematiskt. Men vi är i Spanien. Marbella. Nej. Vad heter... Vad har vi, Dennis? Estepona. Estepona. Manilva. Manilva. Något sånt. Så jag börjar mina ögonbryn med den här paletten. Får se hur det går. Mina ögonbryn är liksom väldigt buskiga för tillfället. Det blir typ så om man är utomlands ganska mycket. Att de växer så snabbt. Som håret på typ resterande kroppen. Växer också ganska snabbt. Och det är kanske inte så uppskattat. Men ja, vi kommer vara här i 10 dagar. Jag är klar med den brynen, det är så tråkigt att titta på. Och så kör jag MAC Paint Pot som ögonbryns, eller ögonlocks primer. Problemet är, alltså gud, mina ögonbryn är så olika just nu. Just för att jag har glömt min concealerborste. Jag har smitt med så många borstar. Men den här är typ liknande, så jag får köra den. Men alltså, jag har smitt med så många borstar. Och så glömmer jag typ den som jag använder mest i hela mitt liv. Men ja, så jag använder MAC Paint Pot in Curving Out My Brow. Och vips så blev ögonbrynet mycket snyggare. Eller hur? Den här borsten klarade av det här ganska bra. Förvånansvärt bra. Och nu ska vi göra ögonskugga. Och jag tänkte faktiskt använda mig av just den som jag hade till ögonen här. Och det är den här från H&M. Eller? Nej, jag kör nog lite Juvia's Place. Får ni se hur bra den här är. I och med att jag rekommenderade ju den så starkt. Så jag kommer faktiskt börja med den skuggan. Eller hur? Konstigt. Och jag använder en sån här liten borste från Morphe. Och så lägger jag då den här mörka färgen. Precis i ytterkanten. Och jobbar in. Ser ni vilken fräkna jag har fått? Och jobbar in den skuggan. Och hela globlinjen liksom. Och nu går vi in med en lite tjockare borste. Och så tar jag Dora. Den. Och den kommer jag att sätta liksom precis här. För att få en liksom... Alltså det kommer bli så fin transition. Ser ni? Jag tycker typ det är lättare att ta den mörkaste skuggan först. För att jobba in det ljusa. För att, eller jag vet inte, men jag... Prova det ni. Alltså se om ni tycker om att göra på det här sättet. Jag tycker nästan det är lättare. För att få liksom alla skuggor att se
bra ut. Det ser lite konstigt ut nu liksom. Men vi ska gå tillbaka. Jag ska göra en cut-free som vanligt. För att it's my life. And it's now or never. Nej. Men det blir bäst. Jag tar mitt MAC Paint Pot som vanligt. Och gör en cut-crease. Så jag sätter här. Tittar neråt. Och följer linjen in. Vilken jäkla så att jag hade med den här borsten då. Annars hade det absolut inte klarat mig. Och nu måste jag välja en skimrig skugga. Jag tänker om jag tar, den här highlighten kommer jag ha här sen. Så om vi tar den där så kommer hela så här, sminkningen att liksom falla samman. Alltså att de hör ihop. Så jag tar en, det här är en skimrig, jag vet inte, från Apple Sulfie. Och så tar jag då min highlighter från Juer. Och så applicerar jag då den. Ja, det blir bra. Ser ni hur sjukt den här är? Som ögonskugga. Fast den verkligen inte är en ögonskugga. Så ofta såna skuggor som är liksom väldigt krämiga är väldigt bra som ögonskuggor också. Så vi tar nu den här första borsten igen. Vi går in med, jag är liksom så var det som blir av mig lite. Så tar vi den skuggan och sätter precis på kanten så att den här linjen blir liksom lite mer trevlig. Väldigt fin övergång. Tänker jag även att vi kör lite svart precis vid fransraden. Så jag tar en liten borste här. Och du ser, den här borsten är lite tjockare. Så det behöver liksom inte bli jätterak linje, utan vi kan liksom nästan smudga ut den. Alltså det är så snyggt med cut crease. Så. Looking lovely. In my opinion. Så vi ska lämna ögonen och gå över till. Så jag tar såna här wipes. För att bara liksom få bort. För jag har ju lite produkt under ögonen. Now we're ready to go. Så först lite hudvård. Vi tar lite ansiktskräm från Indie Beauty. Moisturizing. Nu tittar jag i viewfinder för att liksom se vart jag sätter på. Sen så tar jag Indie Beautys Moisturizing Day Cream. Som hade läckt tydligen. Nej, det här är Moisturizing Primer. Såklart. Till foundation, alltså jag har med mig lite olika. För att jag vet inte liksom vilken. Men gud vad jag ser konstigt ut. Jaha, det är lite produkter kvar här. För jag vet inte liksom hur brun jag kommer bli. Så jag har med lite olika. Jag får se vilka som passar. Vi kör den här, det var länge sedan. Det här är då Too Faced Born This Way Foundation. Så vi tar den på min Vilma Hiccup
Round Kabuki. Väldigt fin teckning har den faktiskt. Det var väldigt länge sedan jag använde den här, i och med att den här använder jag bara på sommaren när jag är som brunast. Försöker liksom få med överallt, även fast man inte ser någonting i den här lilla spegeln. För det finns en risk att det här inte blir så jämnt. Men vi går in med en Juno sponge och bara liksom duttar in. Det känns alltid bra att göra så. Juno and Company. Och sen tänkte jag att vi gör lite cream contour. Så jag har en liten cover fix. Det här är en liten foundation. Och alltså ja, så himla konstigt egentligen. Men jag köpte den så svinlänge sen. Så då sätter vi det liksom här i ytterkanten där vi då skulle ha contour och bronzer. Och det här är ganska så här, alltså bra sätt under sommaren. När man vill liksom se glowy ut och kanske inte se torr ut i form av puder. Så det blir betydligt mindre när man gör cream contour. Så nu har jag duttat i. Och så tar vi samma foundationborste. Så blir det så här, det blir så natural. Och ni bara, nej, det ser inte. Och jag är faktiskt typ inte heller det, men ja. Ja. Vi gör concealer i alla fall. Då har jag en från Makeup Revolution. Conceal and Define. I färgen C8. Jag börjar inse vad jag har glömt. Oh my god. Jag har glömt att ta med mig translucent powder. Oh my god. Jag har liksom inget puder alls med mig. Jag har bara bronzer. Jag har med mig det här Instablur. Vi får se. Åh herregud. Om jag kan lösa det här. Utan att jag, alltså ja. Alltså det är så typiskt mig att glömma någonting. Jag har glömt två saker. Gud vad sjukt. Det är så hemskt när man glömmer så viktiga saker, som att jag glömde så här. Det var typ förra år som jag glömde min ögonbrynsborste. Alltså jag bara, okej, vad gör jag nu? Men ja, vi får se. Okej, jag tar den här Insta Blur Filter. Det är gel powder. Och så tar jag med min sponge. Det här är från Gloss Gods. Och så får jag försöka. För det här är det enda jag har. Så försöker jag dutta in. Otroligt tveksam till att det här funkar. För det är inte vad det här är till för. Det blir väldigt fin finish. Men ja, det här lär ju liksom krisa sönder. Johanna. Ja, för det känns inte som att jag sätter någonting. I och med att det är gel powder. Men. Vi får se hur illa det krisar sen. Så. Ja, vi kör väl på med bronzer. Vi kör. Vi kör lite Joair. Och så tar jag min favoritborste från BH Cosmetics. Och så tar jag den mörka färgen. Det har krisat lite hittills, inte super mycket. Sen tar vi lite highlighter och jag tar en från Kix. Deras festival collection. Och jag använder ju som alltid den från Hiccup. Oj oj oj, det här blir typ för mycket. Gå in med bronzerborsten. Försöka få tillbaka liksom det neutrala i det här.
Så var försiktiga med highlighters där ute. Man vet aldrig vad som kan hända. Det ser inte bra ut med mina ögon. Alltså hur fasiken? Gud vilken jäkla fail. Alltså när ni sminkar, alltså när ni... Gud vad arg jag är. Peaches on Mac. När ni ska liksom packa ett smink. Tänk, alltså börja med det som är allra viktigast och lägg fram det. Så att det verkligen kommer med. För att alltså, jag kan ju typ inte sminka mig nu framöver. Alltså, jag kan, alltså nej. För det här under ögonen ser ju helt katastrofalt ut. För att det inte finns så jäkla pudder. Everything is perfect. Vi kör väl på med lite ögonskugga. Så jag tar den här första skuggan som jag började med, den här mörka. Och kör den här under. Så, och så kör vi den här ljusa som vi hade sen. Och kör liksom nästan mitt på för att få allting att hänga ihop. Och sen sätter vi samma... Men gud, jag skulle ju använda den här highlightern från Joël. Det var det som var meningen. Om vi tar lite... På en sån här liten fanbrush från Kaja. För att bara liksom göra lite topper. Så sätter vi den skuggan även här. Vi kör lite här. Alltså ser ni hur sjuk den här highlighten är? Jag tänker att jag ska sätta lite... Hoppas jag inte blir blind. Men jag ska sätta lite svart ögonskugga i vattenlinjen med en sån här borste där. Wish me good luck. Gick. Men jag målar även typ mina alltså ögonvitor. Så nu ska vi göra mascara. Så då tar jag som sagt alltid, just nu för tillfället så kör jag väldigt mycket med Bibs och Vans. Jag börjar med Bibs. Och sen går jag vidare med Vans. Det här ser ganska sjukt ut, eller? Då kör vi lite grann på neofransraden. Det känns redan som att man typ egentligen inte skulle behöva. Så jag tar lite, lite lip liner av MAC. I färgen Whirl. Och sen, det var det här jag nämnde, Mannequin. Så jag tänker att vi kör den för att väldigt länge sedan använde den. Av Jeffree Star. Alltså jag tycker att det här är en perfekt färg. Det blev lite mer grungy sådär än vad jag typ hade tänkt från början. Men vi tittar lite närmare, vad ser det ut? Men det ser bra ut. Det ser bra ut. Ögonen. Highlighter. Alltså om man tar ner ögonskuggan rätt långt så ser man inte att det creasar, det är tips. Så nu ska jag bara fixa håret lite och sätta på mig kläder så jag är tillbaka sen. Jag fixade bara, gud jag ser verkligen lite galen ut.
Dennis, vill du visa min outfit? Så, det här är då klänningen. Och den är från Naked, typ förra året. Så ja, och det var den här videon. Jag hoppas att ni tyckte den var lite kul. Att det inte var alls för roligt ljus. Att ni jättegärna följer mig på Instagram. Och att ni följer mig här, gillar ni fattar. Ja. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Ses vi nästa. Hejdå!